Jag heter Gunnar Dahlström och jag står här i Monten för att svara på frågor till sådana som är intresserade av universitetet och av Jonsereds herrgård, där universitetet sedan snart 10 år bedriver en verksamhet med seminarier, möten mellan forskare och människor som arbetar ute i det praktiska livet om olika sorters problem, om litteratur och så vidare. Och idén är att man ska kunna träffas ungefär inte mer än 30 personer och utbyta erfarenheter och på en plats som är vacker och intressant på många sätt.